Hajar är urgamla toppredatorer som fyller en viktig funktion i ekosystemet genom att skapa balans. De flesta hajar lever länge, blir könsmogna sent, växer långsamt och föder få ungar. Detta är en av Sveriges vanligaste hajar, småfläckig rödhaj. Du känner igen den på den slanka kroppen, stora vingliknande bröstvenor och de små täta fläckarna över skinnet. Den kan bli upp till 1 meter lång och väga 2 kilo. Det är en bottenlevande haj som förekommer i nordöstra Atlanten och längs västkusten. Den spenderar dagarna vilandes på botten i väntan på natten. Då får den jaga allt från maskar till kräftdjur, blötdjur och fiskar. Den småfläckiga rödhajen har under många år varit rödlistad. År 2003 bestämde då Havets hus för att starta ett bevarandeprojekt för att öka våra kunskaper om hajen och samtidigt förstärka den fridlysta stammen. Vi jobbar med väldigt många saker på Havets hus. Ett av våra syften är att presentera de djur vi har på västkusten här i Sverige. Så alla västkustarter och sådant som lever i havet. För att visa vilken stor biologisk mångfald vi har i vattnet. Ett annat syfte vi har, det är bevarandearbete. De absolut största bevarandeprojekten vi har just nu är med småfläckig rödhaj och naggrocka. Och allt det är för att stärka haj- och rockpopulationen som finns där ute. Se till att det finns gott om dem. Havets hus har hajsläpp varje år där vi släpper ut ett antal småfläckiga rödhajar. Det börjar med den här bojen precis bakom mig. I det här akvariet så har vi våra avelsföräldrar. De lägger ägg, så de binder fast sina ägg på den här tampen till bojen. Sen drar vi upp bojen och inne i vårt isoleringsrum så klipper vi bort äggen och i 9 månader tar vi hand om äggen. Vi kan ha koll på dem, vi kan studera äggen, vi kan se till att de är fina. När de väl kläcks så tar vi hand om de ungarna i ett halvår till ett år innan de hamnar i våra akvarier för allmänheten. Och där så äter de maten vi ger till alla andra våra djur. Och det brukar vara räkor, krill igen, musslor och liknande. Och då när de väl växer så byter vi akvarium stegvis beroende på vilken storlek de är. Tills de är ungefär 3-4 år gamla. Och då hamnar de i ett ganska stort akvarium och där lever de då. Och då märker vi dem. Ja, men vi tar bara 2. Vid märkning plockas de utvalda individerna ut ur akvariet och blir därefter undersökta. Här var en liten där. Kön, vikt och längd dokumenteras ner. Det är en hona. Är det? Ja, 46,5. Och sedan märks det med sitt personliga ID-nummer vid ryggfenan. Taggen har även telefonnummer för att rapportera in återfångster av de utsläppta hajarna. Inga konstigheter. Och sen efter det så släpper vi ut dem med antingen hajsläppet eller ett annat datum. För vi släpper ut hela året faktiskt. Och det är väldigt olika. Vissa år släpper vi ut 25 stycken, vissa år släpper vi ut 2. Det beror helt på hur många ägg vi har fått 3-4 år tidigare. Idag är det helt förbjudet att fiska upp hajar på svenskt vatten. Med undantag för pigghaj sedan år 2023. Det är en viktig del av havets ekosystem genom att ta sjuka och svaga byten och därmed stärka fiskbestånden. Samma gäller småfläckig rödhaj, fast den reglerar populationer nere på havsbotten. Den har få naturliga fiender och därför är det största hotet för hajen och andra marina arter människan. Överfiske, bottentrålning och med stigande havstemperaturer kommer stora förändringar. Arter kommer försvinna, nya arter kommer tillkomma och detta kan bli ett hot för småfläckiga rödhajens livsmiljö. Vad kan vi alla göra för att då hjälpa småfläckig rödhaj eller andra arter som är hotade?
Det finns flera sätt man kan göra det på. Ett av de största hoten idag är ju fiske till exempel. Så att köpa fisk som är fiskad på ett hållbart sätt, där man inte varken fiskar upp stora arter och inte har en stor miljöförstörelse, det gör jättestor påverkan på livet i havet. Så helt enkelt att köpa hållbart är jättesmart. Ett annat sätt att skydda småfläckig rödhaj och många andra hotade arter, det är att skydda områden. Det har visat sig vara ett av de mest effektiva sätten att skydda biologisk mångfald. Nationalparker är ett otroligt bra sätt, för där får man inte göra så mycket då. Så att försöka att prata om det, att försöka få sin röst hörd till politiker och liknande som har en bestämmande rätt, är också en otroligt bra sätt att skydda våra arter. Desto mer områden vi kan skydda, desto bättre. Under lång tid har det varit önskvärt att spåra hajarna med så kallad telemetri. År 2021 initierades ett projekt att operera in akustiska sändare i de småfläckiga rödhajarna. 78 i kilometer. Sändarna skickar ut ljudsignaler som fångas upp av mottagare utplacerade i Gullmarsfjorden och ut med svenska västkusten. Sändarna registrerar position, djup, hastighet, temperatur och hajens ID. Projektet är ett samarbete mellan Havets hus och forskarna på SLU i Umeå. Vi väntar med spänning och vart hajarna har simmat. För i dagsläget så vet vi 20 minst hittade hajar i det vilda. Där en av hajarna hittades 2015 och den hade släppts ut 2005. Så det var alltså 10 år efter utsläppet. Den hajen hittades i Oslofjorden, så den hade simmat enorma sträckor. Medan majoriteten av alla återfångster hittas i Gullmarn eller i närheten av Gullmarsfjorden. Vissa verkar vilja stanna kvar, vissa vill simma ganska långa sträckor. Så det ska bli väldigt intressant att se. Varje år anordnar Havets hus minst ett hajsläpp. Beroende på många hajar som föddes 3-4 år innan så kan utsläppen bli fler och utspridda över året. 10 meter från mig, så på 3-4 meters djup kommer vi släppa 5 stycken hajar i det fria. Och vi kommer se det på den tv-skärmen som är där borta. Så kommer vi se live när folk släpper det. Och här bredvid mig nu förbereds 2 stycken snorklare som då ska släppa våra hajar i det via. Utrymme, och då får man backa lite grann. Så, vi låser in den i en låda. Vänta. Okej. Så hissas den snällt ner här nu till Elias. Roger Jansson är här uppe och tar hand om hajarna. Som sagt, de här lever på 30 meters djup minst, så att man får dyka om man ska se småfläckig rödhaj. Men om man dyker så kan man faktiskt se dem lite då och då. Och nu sticker han ner. Då får vi se sista hajen. Situationen för småfläckig rödhaj har förbättrats genom åren. Arten är inte längre rödlistad sedan 2015, men är fortfarande fredad och får inte fiskas. Bevarandeprojekten fortsätter ändå. På Havets hus fortsätter man avla och släppa ut småfläckig rödhaj och studera dem med telemetri. Mer kunskap krävs för att säkra framtiden för vår lilla haj.